Tjena allihopa och välkomna ska ni tillbaka till en helt ny video. Och idag så är det så att jag hade tänkt göra en liten kort informationsvideo om Sportfiskemässan. Och det är så att jag kommer vara där på fredag, ungefär från 9:30 till klockan 6 när det stänger. Jag ska gå runt med Edvin från Rönnstein Crew också. Vi ska gå runt, snacka med folk och allt möjligt, ha trevligt. Så jag kommer även att vlogga på mässan. Så ja, vill ni vara med i vloggen eller bara hälsa så kan ni komma förbi. Jag kommer att lägga upp lite på min Instagram som kommer att vara länkad ner i beskrivningen. Vart vi är och så. Så om ni vill träffas eller så. Ja, jag kommer som sagt vlogga på mässan och ja, det kommer komma upp ungefär helgen efter. Om det så går som planerat så kommer det komma upp nästa helg. Så ja, jag kommer även att länka Edvins Instagram ner i beskrivningen. Ni kan checka in den och bara om ni är intresserade. Han är en riktigt skön snubbe annars också, så ja, det skulle vara kul. Nej, men det här var bara en liten kort informationsvideo. Skitfiske på er allihopa där ute och nu får jag bara hoppas att det blir vår snart här uppe. Ja, det var allt för mig. Tack, hej!